Hej på alla godisälskar där ute. Idag hade jag tänkt testa Crazy Sour Skittles. Det är många som har kommenterat och bett mig testa Crazy Sour Skittles. Och såklart att jag gör det. Jag har ju testat Skittles original. Och jag var inte så där jätteimponerad. Tyckte det smakade ganska billigt. Jag gav det en 2. 2,5 i betyg. Så att Skittles Crazy Sours har mycket att leverera till mig. För att jag ska få ändra min uppfattning om Skittles. Jag tycker att Skittles smakar väldigt billigt och jag är förvånad över att ett så stort godismärke kan smaka så billigt. Jag menar, det är liksom stort i USA och på frammarsch i Sverige. Det har gjorts ganska mycket reklam för det och det har promotats väldigt hårt och frontats mycket i affärerna. Så att jag blir förvånad över att det kan vara så dålig kvalitet. Men det är min personliga åsikt och jag vet att många älskar Skittles och ni får älska Skittles. Jag älskar inte Skittles lika mycket som ni gör. Nog sagt om det. Jag tycker vi öppnar och testar Crazy Sour Skittles. Här har vi dem. Wow. Det ser ju helt fantastiskt ut. En rainbow. Okej. Och här har du då sorterat upp färgerna. Vi har orange, grön, rosa typ, lila och gult. Jag börjar med att smaka den orangea. Den är uppenbarligen apelsin av något slag. Ganska surt. Inte jättesurt tycker jag. Och sen har vi den gröna. Smakar äpple. Grönt äpple. Och så har vi den rosa. Smakar jordgubb. Den lila. Den lila är cherry. Alltså körsbär. Och den gula. Ja, men det är väl någon slags citron kanske? Okej, okay. Smaken är faktiskt, måste jag säga, jag måste vara helt ärlig, smakar Skittles Sour på något sätt bättre än Skittles Fruits. Surheten är inte alls påtaglig, den finns där. Det är absolut surt godis, men inte jättesurt. Och det tycker jag är bra, för att jag gillar surt godis, men ibland kan det bli för mycket av det sura. Och den här perfekt balans, så jag kan lätt äta upp hela den här påsen. Utan problem. Vilket vanligtvis kan vara ett problem om det är surt godis. Äter man för mycket så blöder gommen i princip. Men det här tror jag kommer gå ner ganska enkelt. Vilket är positivt. Och smaken, jag tycker smakar gott. Det är fin fruktsmak. Det brukar vara svårt för gult och orange. Sådana här apelsin, citronsmaker. När det gäller gelégodis. Men de här tycker jag smakade gott. Och det har jag aldrig varit med om i princip tror jag. Speciellt den gula tycker jag smakar jättegott. Så att det är positivt också. Jag har fortfarande smak av lite billigt godis. Men jag tycker utan tvekan att Crazy Sours är ett upplyft för Skittles. Och jag tycker de levererade. De har fått mig att... Jag menar, jag kan tänka mig att köpa dem igen. Utan tvekan. Jag tycker en bra surhet. Fin fruktsmak. Och billigheten finns där. Absolut, den finns där. Men helt okej godis. Och är positivt. Det är positivt överraskat faktiskt. Men jag blir glad av Skittles Crazy Sours. Vad får du för betyg? Det är ju utan tvekan gott godis, men ja, det blir inte mer. Det är inget, som sagt, min åsikt, inte högkvalitativt godis. Det smakar ganska billigt. Så att, ja, men jag kommer ge det 3 av 5. Det är gott godis. Bättre än Skittles Fruits i alla fall. Så att, gillar inte Skittles Fruits så tror jag att ni kommer gilla det här. Det var det jag hade för den här gången. Och tills vi ses nästa gång. Stay sweet. Den söta gelégodiskänslan.